tonfisk. Har du sett ett sånt fisk? Det är inget vanligt djur, vi snackar om tonfisk. Om bad guys möter den skulle de få smisk. Det är inte den du vill möta i en smal gång. Den är så sjuk lång, lång, den är så jättelång. Vi snackar det fisk. Syrvassa tänder och blodtörstig blick. Blodtörstig blick. 10 meter lång. Det är helt sträck. Fiskar gubben käkar den upp som en munsbit. Men tonfisken smakar och luktar skit. Alla måste älska tonfisk. Den är king av ett säkerhet. Tonfisk. Den är mycket starkare än en jet. Tonfisk. Den är smartast och snabbast. Kan cykla på folken och sånt. Säg inte nej till tonfisk. Den är 500 tänder. Tonfisk. Jävla kappsläck i bränder. Tonfisk. Kan få samlas till robot. Men lunda för färdigt och smakar inte dåligt. Okej, okay. Ja, men var först med slipsen runt huvudet på en fest. Det är den enda i världen som klär i väst. Vem tror du det var som uppfann choklad i banan?